stadium. Men varför satsar du på det här? Det var ju väldigt... som idé. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag kan säga att jag skäms över framförallt förstås vad som drabbade Tina, som ju var en nära kollega till mig tidigare. Hon hade jobbat hos mig, för mig, på Södertörns högskola. Så jag kände ju henne lite, min tidigare existens, så att säga. Och jag tycker att det var förskräckligt, det som hände. Och jag bar ju skuld i det. Vi ska titta på några bilder till. Aha. Tina Rosenberg anser att kvinnor som ligger med män är könsförrädare. Det tycker inte jag hör hemma i en feministisk organisation. Tycker en av Feministiskt initiativs styrelseledamöter att kvinnor som ligger med män är könsförrädare? Jag har inte sagt på detta sätt. Detta bygger på ett missförstånd. Könsförrädare är ett uttryck som Ebba Witt-Brattström väljer att använda i det här fallet. Och för egen del, låt oss nu göra detta klart från början. Jag har två barn med en man, jag lever idag med en kvinna. Jag tror inte ens på kön, annat än som en politisk och social konstruktion. Mm. Vad är kärnan i er konflikt där egentligen? Bakgrunden är ju att det fanns en diskussion som vi hade där Tina också var med. Och det är väl så att det kan mycket väl vara så att det är mitt uttryck könsförrädare, men det var ändå det som det handlade om i diskussionen, hur man skulle se på det. Och det är i och för sig en gammal problematik som kunde komma upp på 70-talet också, fast man då inte sa att, om jag säger de lesbiska feministerna då, kunde ju inte säga sånt som att de inte trodde på kön, utan hela deras hållning var ju att de var kvinnor som älskade kvinnor. Och jag var väl helt enkelt inte förberedd på. Det var de som var mina vänner som såg deras resonemang, det förstod jag. Och det som man diskuterade då på 70-talet, det var att vi som hade relationer med män, vi la så mycket energi där, så att det blev mindre energi för kvinnokampen. Medan de som levde med kvinnor kunde använda hela sin tid och även sin... Ganska pragmatiskt argument. Det var ett mycket mer pragmatiskt argument. Och som vi redan konstaterat gäller det inte för mig. För jag hann ju lägga jättemycket tid på kvinnokampen. Mm. Och så var det ju för de flesta också. Men Tina Rosenberg, hon förnekar ju ändå att hon skulle ha uttryckt sig på det där sättet. Att heterosexuella män eller kvinnor är könsförrädare. Ja, hon kan ha rätt i det. Jag minns ju inte riktigt, men könsförrädare är säkert mitt ord. Det kan det vara. Och hon fick ju ganska rejält drev på sig efter detta och blev någon slags rikshäxa och mordhotad och allt möjligt. Det var helt förfärligt. Och jag började förbannade mig själv att jag inte förstod att vi fortfarande har en situation där gyttjebrottning mellan kvinnor är en väldigt uppskattad genre. Då kommer journalisterna snabbt. Ja, det var helt förskräckligt. Var det så det kändes under den här fasen? Liksom, att, jag var oavbrutet många hemskt. Många blåste på den här elden, så att säga. Ja, det tycker jag. Där kan du ju verkligen prata om kvinnoförakt. Och jag var en aktör i det. Men att du tog dem till offentligheten lite grann, är det något som du ångrar? Ja, det är det. Ja. Definitivt. Inte att vi kan diskutera olika ståndpunkter. Och här handlade det, precis som du säger, om vad för slags parti vi skulle vara. Skulle vi vara ett som verkligen, så att säga, gick ut och ville ta tillvara och också skulle göra det. De intressen som kvinnor hade, alla sorters kvinnor, så kunde vi inte göra en sån smal definition. Och du hoppade av? Jag hoppade av. Nu är ju Tina Rosenberg, hon är ju rektor för de konstnärliga högskolorna i Helsingfors. Så jag får så skratta, för jag fick ju först min professur och sen fick hon det där. Och vi ses ibland på flyget, och det är väl inte den stora värmen, men hon säger i alla fall hej till mig, och det är jag väldigt glad över. Ni vinkar i alla fall. Det händer. Ja. Hur är det med Gudrun Schyman då, som var ytterligare en aktör i FI där? Jag tycker Gudrun är en lysande retoriker.
och en skicklig politiker. Men jag kan inte säga att vi har någon stor kärlek eller uppskattning för varandra. Hon var ju med i det här programmet Min sanning och pratade om det här lite grann. Mm. Och då gick hon ganska hårt åt dig. Ja. Just det här att du tog den här konflikten till offentligheten. Mm. Och kallade för korkat och ett svek och lite sådana saker. Ja, det har hon rätt i.